Det här är en glädjens dag för yrkesprogrammen. Nu får vi ett förslag från regeringen att man både kan läsa yrkesämnen och samtidigt bli behörig. Vi tror att det här kommer innebära en nystart för yrkesprogrammen. Och att både föräldrar och elever kan känna en trygghet i att man väljer yrkesprogrammen. Då får man en fullgod utbildning som både är en bra yrkesutbildning men som också ger behörighet till universiteten. Vi har varit oroliga det ska man säga, kring de förslag som har varit som har varit att man skulle nagga på yrkesämnena till fördel för teoretiska. Men det finns inte antingen eller. Man kan både läsa yrkesämnen och teoretiska ämnen. Så vi är väldigt glada.